Då jävlar. Oj, oj, det kommer att bli kaos. Mycket mäktigt är detta. Detta är mäktigt. Jävlar vad det är. Det är helt sinnessjukt detta. Åh, helvete, det går fuckat här direkt. Oh! Och jag hoppar över alla. Bam. Jag har inte riktigt boost, så det räcker till alla. Nej, fan. Åh, oh, nej, nej, nej. Ah, nej, men nej! Det där var inte meningen, Alfa, bara så du vet. Hej, Danny. Hej, hej. Alla bara satsar rätt. Gör de mål för dig? Istället för mig. Helvete. Jag är fullt av idioter. Vad gör du, Danny? Nej, men det var... Åh, så får jag en knuff av någon där. Och där är Habba Soffa också. Oh my god! Jag ligger sist nu. Jag ligger på 15:e plats! Vad är det du som exploderar, Danny? Nej, som alla jag bara hamnar. Jag har någon i stjärten. Danny åkte till höger om Habba Soffa. Ja. Jag precis pro, alltså du ditt jävla as. Aj, fisk! Hål! Tratt, fisk, fan, helvete! Vad är nu svärnan också? Person, alfahanen, alltså den är ju helt hopplös. Jo, vem är som är nära Lagga. Fucking stranden? Ja. Han är väl där, eller han är väl från... Aj, fiskhål! Jag hittade en stolpe. Ja, men det är han ju. Men jag tror han är från USA från början och sen... Aj, aj, aj! Det gick ju bra. Jävlar vad ni åker. Men det är snäll. Aj, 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 vem har lagt stolpe? Alfa! Detta lag... Alltså fan, det... världen renderar ju inte in. Tänk ute på piren här nu, vad fan. Mannen! Aj, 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 aj. Det där var helvete, Danny! Kör snabbt som fan innan alla andra gör. Eww! Här kommer figen också. Nej, men du! Det där var väl jävligt onödigt? Nej, men du, vi kan inte ha det här ute. Du är farlig att ha med att göra. Vänta. Okej, bara. Nu blir det möte. Oh. Nu blir vi farliga. Darkwing. Och Grish Kenobi. Nej, jag ska inte in här. Jag har redan varit där. Ut med honom där. Ja, trilla han ner. Bombcroft! Akta trappen! Åh, oh, jävlar! Bombcroft! Fan, du... Nej! Är det här bara... Åh, oh, där kommer jag igen! Jag klarar mig! Du klarar dig! Ah, ni trycker tillbaks mig ut på fucking piren! Lägg ner! Fan, ni gick ändå hyfsat smärtfritt, alltså. Nej! Allting är relativt! Är du ute, Danny? Nej, jag är borta från piren. Nice. Timmy! Timmy, Timmy! Är du efter mig nu? Ja, om jag. Figen är på jakt. Om jag. Nej, fisktratt, den här T-20. Om du vill bli min fru, ska jag ta dig här och nu. Håll käften med din son. Lugna ner dig. Oj, nu är de inte med på hur den här ser ut när den försvinner, den rampen. Nej! Fan! Vad snackar du om, Habba? Vad snackar du om, Habba? Ja, jag visste hur det ser ut. What? Den är redan på väg upp för den. Ja. Fy åh, fan. Åh, vilket jävla hål! In på området nu. Ja, men vad händer med mitt liv? Nej, så missar jag just. Får vi se ormen idag, Danny? Ja, men för fan. Rätt sök och visa sig så gott det går. Helt jävla otroligt. Vi kommer ut på piren lagom till ni kör tillbaka nu då. Aj, aj, that grind. Jag har tagit den på piren nu, den här ute. Jag ska ta dig på piren. Gör det. Ta fram... Oh, jävlar, Alfa! Åh, det är så onödigt. Åh, oh, ditt jädra äckel. Vilken? Den landningen! Vad gör man då? Den landningen, varsågod. Man kommer till med att möta folk som kommer här nu på hoppet. Helvetes! Sväng härifrån. Danny! Oj, det är någon som... Men Linus! Oh, det är någon som sitter fast i min bil! Alltså jävla... Den där wickelpickel, så jävla onödig. Oj. Du ligger sist. Och så kör du in mig som ett jävla arsle. Och så craftpro på den. Och oj, så Habba på den. Nej! Spelas Jonas. Ja. Yeah. Oj, vad han laggar. Jag trodde det var en deltagare du pratade om. Daddy! Nej, så fuckar jag upp för mig själv! Aj, aj, aj! Det var så välkalkulerat och siktat, helvete! Ja, men vi har fuckat upp för Danny, det är alltid något idag. Habba, chilla! Ja, jag chillar så mycket jag kan. Chilla, Habba. Ja då. Chilla själv, varför snurrar? Vad händer?! Oj, jag landade på dig.
Och någon öppnar dörrarna här. Jag öppnar din dörr och säger att du vill pama här. Habba, Habba, håll käften, alltså. Håll käften, Habba. Vem kallar du Habba? Nu jävlar. Nu ska jag komma ikapp dig och köra in i det. Ja. Jag hörde att Habba drog igång där bara. Och säger att du vill. Fast det var Figen som började sjunga. Du. Jag vet, måste... jag vet om att du skulle börja. Ja, moget, alltså det handlar inte om vem som börjar. Han handlar om vem som är mogen nog att sluta. Ja, och det är inte Figen i varje fall. Nej, det är tydligt. Jo, Oggy kommer nu. Ejo! Helvete. Ajajaj, den frontalen! Orgi med kakelökarna. Man tittar på det i barnprogrammet. Ja, jag kollar inte. Och kan jag ha dratt hem vinsten här nu? Nej. Det var många som försvann där bort. Oh, helvete. Jag trodde vi sprängdes Figen. Ja, det trodde jag också. Men jag kommer in på området ens. Aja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 j
Ja då, då har satt den. Min andra plats det är Linus, då, som jag tar så till figen. Nej, för stäng spelet ner! Fy fan. Jävla kompet, vad fan hände? Jag fick backa in i mål, för jag slog oss. Och jag körde in den jävla läktaren. Ja, men så stängdes mitt... Aj, sator. Fan, den dricken. Vilken tur att ni inte låg närmare oss. Det var fyra där. Fan! Gick från sjua till... Nej! En pla... Nej! Få sladd! Fan, den dritten! Tjena kulor och grusmannen. Aj, aj, aj! Vilket låg, alltså. Uppkom 36 000 prenumeranter. Jag tror att alla crewmember ska ha fått invite, men jag vet inte. Okej, vi börjar som flygplanister. Ja. Yeah. Let's go! Fan, så fick en gubbe hår. Halli willi, hallan bling! Dache dache mi wade! Circulating food. Diff elite, alltså. Bye bye, bitch. En som trillar ner. Upp. Razor pain. Oj, jävlar vad det är jakt, alltså. Det är mäktigt. Gud vad mycket skönare du spelar på den här connectionen där än vad jag tidigare har gjort. Nej, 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 nej! Fan, propellern lossnade! Ja, GGVP, har det gått? Jävlar vad snurrar! Bam! Oh my god. Vi är för lit. Bye-bye. Va? Tur inte jag har honom innan? Oh. Nej. Vilken typ plockar jag då? Innan. Jag välte ner honom innan, ja. Du välte internet. För Habasut. Okej, han är där på första stora plattformen nu. Över. Över. Kom. Okej, jag svänger lite väl hetsigt här. Oj, där sitter ett plan på sidan av plattformen. Han är inne i bussen. Han är ute. Nej, han är inne nu igen. Hallå, Habba. Habba. Fan. Kunde tagit han i nacken med en lök där, alltså. Vad cinematiskt det är när det är solnedgång eller uppgång. Nej, eller vad fan det är. Han gömmer sig. Är han fortfarande... Vad? Han är död nu. Ramlar han ner? Du plockar honom. Ja då, bra där. Snyggt! Så gör man när man sjunger hela tiden här bara. Ha, ba, ba, ha, ba. Heavy fan. Revolver. Fan, vi är ju allihopa här. Jag var så sugen på att köra på koffe där, alltså. Han har varit så jävla... Jävlar vad du hoppar. Ja, men det har jag varit så jävla mitt arbete. Fan, jag körde uppe på containern.
Både för de som flyger, det är ju riktiga amatörer som flyger, så det kan ju säkert vara en lätt match det här alltså. Boom, det var en som Race Pain committed suicide. Nej! Fast det är någonting i vägen där för Race Pain. Okej, okay, jag är snart uppe gubbar. Snart ska jag börja plocka dem. Oh, om jag inte kör in i de här jävla röda grejerna. Aj, aj. LOL! Men vad fan? Hopp upp. Hopp i. Hopp upp, hopp in. Kom in, kom ut. Säg hej då till Vinta. Har han den på kornet? Akta, akta din. Jag vet inte, med tanken nu. LOL! Missar. Är det bara eller någon som har landat på vår spån? Fan vad jag missar! Du måste skärpa dig. De når ju inte ens, så sprängs ju för fan innan. Vad händer? Jävlar vad du skjuter, du missar allt. Ja men de når inte. Ja men sluta. Skojar du? Jävla dålig bana om det. Det sprängs ju innan den når fram. Lägg skjut på det. Hoppar du ner med den då? Ja. Var är ni då? Nej men du, alltså varför kan inte skotten räcka längre? Det är ju svinfattigt. Det är svinfattigt. Boom! Bra det! What? Fick jag honom? Easy peasy! Jävlar vad vackert. Det är så jävla skönt att köra den loopen. Ja, var alla kvar på plattformen? De har inte rört sig. Nu har de. De små badattis. Åh. Oh, där plockar vi en igen. Oh, jag fick en i nacken. Oh, jag tog två. Dubbelmannen. What? Oh, jävlar. Aj. Och vi vann. Oj, tack så mycket. Jävlar vad snabb runda. Jag slår ut en, så måste inte Daniel plocka den här. Bra jobbat. Nej, jag tog två stycken på en samma gång. Tim och Danny testar göra fejkade pranks och tjänar hundratusentals kronor i månaden. Mm. Det har varit kul. Ja. Han är på gång nu. Jag ska bara trycka ner allihopa. Nej. Håll till Hugo. Åh, jävlar. Touchade figgen lite grann. Ni smeker mig lite fort. Nej! Hej då, Koffer. Åh, hej då, Danny! Nej! Bam, bam! Oj! Det var faktiskt snyggt. Jag höll på att bli spetsad. Jag landade med nacken på en sån här sidogrej vid vägen. De här betongen. Sugorna, vad fan det kallas alltså. Fy fan. Jag vet inte ens vad det kommer för uppdatering nästa till GTA. Det är några nya bilar. Det är CEO, alltså man är vd istället för kriminellt måste man inte. Spela inte så fake triggen ut med dig. Käft. Är du öppna? Men jag trivs inte bäst i öppna landskap. Det är helt omöjligt att plocka det där. Åh, jävlar vad han öppnar upp sig. Spring nu vidare med ditt... Är det bara jag kvar? Du har målat med tuschpennan på ditt huvudfiggen. Det är ingen frisyr det där. Fan, det är bara ni två kvar alltså. Lite heist-aktigt. Mm. Spring nu. Jag jobbar på den.
350 meter nu, du har inte sprungit. Run, Forest, run! Oj, jävlar vad lågt ner. Öppet mål nu, Figgen! Ja, men du vet hur jag aimar. Antingen träffar jag eller så träffar jag inte. Figgen spelar ju med joystick. Surfplatta. Handkontroll. Åh! Jag har inte konditionen för den här jävla backen. Hoppas suger låren alltså. Åh, orkar inte. Jag måste ju upp högre. Vem är det som flyger? Vem kör den där helikopterflygplan? Här är du, Figgen. Ska jag vara. Flyger jättelögt. Den kör inte ens så den kan ta dig ju. Lonely. I am so lonely. Having... Nej, vi kör målsökande. Så vi avslutar det. Ja, slut på lidandet. Nej du, säg inte det. Jo då. Sushi. Skjuter jag för tidigt. Det är sånt som händer mig ofta. Jag behöver inte göra något. Inga problem. Vad är det för hål du har i huvudet? Lobotomi. Öppet hål. Aj! Figgen, så. Jag slant! Övermodig, alltså. Har jobbat, då förlorar vi. Oh! Det är gravigt. Jag kan inte säga att han gjorde match. Quiplash i huvudet. Nej, för mycket handsvett. Jag skyller på det. Yes, jag vann mitt odds. Nu gick jag bara minus ett par kronor. Så man kan slakta en och annan. En som hoppar ut. Det var en cykel där, ja. men på något sätt är det enklare att se gubbarna i det här ljusskenet än vad det har varit på... Razor Pain, han som gnällde över planen inte funkade. Funkar skitbra. Laser. Var är de i bussen eller? Bussen, ja. En in i. Ja. Kör en kamikaze! Allahu akbar! Alla kör en kamikaze. Det funkar inte. Yeah. Jag är så jävla ful med din taktik. Ja, men alltså, vi är så många mer än dem. Det är så jävla ojämna lag. Så att det är bara att avsluta skiten och börja om. Ja, oh, det är Johan. Ja, hej, det är Fredrik. Du, jag är klar nu för att åka. Okej. Så att, möter du mig där ute, eller? Ja, jag kommer om 10 minuter. Okej, kanon. Hej. Hej. Jävla granne.